Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i ponnykampen och till ledning två Lille Ragnar. Följs av ett Skotts Heineken, fyra Björksta Chic. Så galopperar Lille Ragnar och då är det fyra Björksta Chic som tar hand om ledningen, följs av ett Skotts Heineken. Från 20 meters tillägg, där kommer 6 Lillnägla och 5 Frodo Bagger. Uppe som trea, fyra någonting. Längre ner också 7 Juton. Det är ju ganska utspritt fältet såklart. Står med ganska dryga tillägg några av... Det ska du se. Nummer 2, Lille Ragnar, Julia Pettersson. Ledande 4 Björksta Chic och till tätt och istället 6 Lillnägla som också galopperar. Då är det hastigt och... lustigt ett Skotts Heineken i tät, men så kommer 6 Lillnägla tillbaka och övertar. Följs av ett Skotts Heineken som utvändigt om sig har 5 Frodo Bagger. Detta med dryga varvet till mål. På fjärde plats 4 Björksta Chic. Hastigt uppe nu 8 Pascal Trott på femte plats. Följs en bit ner av 7 Juton och längre ner 9 Purjo. 11 Vikas Rolex har ju jättelångt fram till återigen galopperande ledaren 6 Lillnägla. Ställer sig igen och åter först. Lillnägla som följs av ett Skotts Heineken. På tredje plats 5 Frodo Bagger, längre ner 4 Björksta Chic. Så galopperar 8 Pascal Trott kort. Då kommer 7 Juton upp i rygg på den hästen. Längre ner fortsatt 9 Purjo. Strax bara 500 meter kvar till mål då för 6 Lillnägla som galopperar igen. I tät nu ett Skotts Heineken. Lillnägla snett utvändigt. Fortsatt som trea nummer 5 Frodo Bagger. På fjärde plats 4 Björksta Chic. Nu närmar de sig väl något längre ner. Det 8 Pascal Trott. 9 Purjo går bra och har passerat 7 Juton. 6. Först in på upploppet då här för Alice Sjölin. Öppnar upp någon längd till ett Skotts Heineken. På tredje plats fortfarande 5 Frodo Bagger. Mycket bra spurt nu via ganska vida spår från 9 Purjo. Men Purjo har ju långt fram till ledande Lillnägla. Ett Skotts Heineken lyfts ut i andra spår, försöker att närma sig ledande 6 Lillnägla. Går fortsatt bra 9 Purjo också, men då kommer galoppen och segern den går till 6 Lillnägla. Alice Sjölin. Måldomarnämnden tittar på löpningsfilmen. Vi kan inte gå med något resultat utan måldomarnämnden håller på att titta, studera löpningsfilmen.
Då är vinnaren klar då. Ponnykampen region 2, deltävling 2, där segern går till nummer 1. Scotts Heineken, Ida Fröberg. Dessvärre är det ju på det sättet att 6 Lillnägla, som ju var först i mål, den är diskvalificerad för upprepade galopper. Lillnägla galopperade 1200 meter från mål, 800 meter från mål samt 500 meter från mål. Diskvalificerad för målgalopp, alltså 6 Lillnägla. Segern till 1 Scotts Heineken, Ida Fröberg. Ja, där har vi då ponneloppet och resultatet. Det är grymt med idrott. Det är både tårar i glädje och tårar i sorg. Men vi har fått en segrare, Scotts Heineken, som gjorde ett kanonlopp. Och Ida Fröberg då från Dannerotravet. Ja, det vart väl lite spännande här när BO började prata om att man skulle titta på löpningsfilmen. Vad kände du då? Ja, nej, jag vet inte. Nej, det är nog inte så lätt. Ida, det här är din egen häst. Har du vunnit lopp förut med den här hästen? Ja. Härligt. Du fick ju ganska bra lopp. Du ledde lite växelvis. De hoppade och så kom de och övertog ledningen och så ledde du och så där. Så att hästen gjorde ett fantastiskt lopp och du också. Ja, det tycker jag. Det här med ponnykampen, ni som är här i publiken idag, så är det ju en tävling då mellan 3 travbanor, Solänge, Bergsåker och Dannerod, där man samlar poäng både i kunskapstävling, där ni har skrivit prov, Heja klacken som vi har här nere, fantastiska kreationer, och ja, får vi höra lite jubel då? Ja, det är underbart, så där ska det låta. Ja, Ida, har ni kört kunskapstävlingen? Ja. Gick det bra? Jag vet inte. Du vet inte. Vi ska ta resultatet sen. Vi ska fota Lida lite grann här och du ska få lite priser och få gratulera till en fin styrning. Tusen tack. Ska säga det bara så att ni vet om det. Defileringen till nästa lopp, lopp 5, kommer troligen att möta då Ida och Scotts Heineken när de segerdefilerar. Men det är inga konstigheter eller så, utan Vi är rätt så försenade helt enkelt och ska försöka ta igen några minuter då. Så att så kan det bli och det påverkar ingenting i övrigt. Strax segerdefilering, ponnykampen, region 2, deltävling 2, segern då till hemmaekipaget Scotts Heineken, Ida Fröberg. Och på gång också då samtidigt defileringen till lopp 5. Och i lopp 5 börjar ju dagens V5-spel här på Dannero. Lopp 5 till lika V5 avdelning 1. Missa inte det. Hög tid att lämna in era kuponger.
Segerdefilering, Scott Seineken, Ida Fröberg.